Hej! I den här videon kommer du att lära dig prata flytande svenska med dessa meningar. Om du tränar varje dag blir du steg för steg säkrare och snabbare. Du hör sammanhängande, naturliga meningar och säger dem direkt efter. Jag säger varje mening 2 gånger så att du tränar flytet. Tala högt och utan långa pauser. Upprepa denna träning dagligen för att bli riktigt flytande. Textningen hjälper dig att förstå. Är du redo? Varje dag pratar jag lite svenska. Varje dag pratar jag lite svenska. Svenska är en del av min dagliga rutin. Svenska är en del av min dagliga rutin. På morgonen börjar jag med några meningar. På morgonen börjar jag med några meningar. Jag upprepar meningarna högt och tydligt. Jag upprepar meningarna högt och tydligt. Jag pratar lugnt men utan långa pauser. Jag pratar lugnt men utan långa pauser. Jag kopplar ihop flera meningar. Jag kopplar ihop flera meningar. Först lär jag mig nya ord, sedan använder jag dem. Först lär jag mig nya ord, sedan använder jag dem. Jag berättar en liten historia varje dag. Jag berättar en liten historia varje dag. Jag beskriver vad jag har gjort idag. Jag beskriver vad jag har gjort idag. Jag tänker direkt på svenska. Jag tänker direkt på svenska. Jag gör fel och pratar ändå vidare. Jag gör fel och pratar ändå vidare. För varje dag blir jag mer flytande. För varje dag blir jag mer flytande. Mitt mål är att prata naturligt. Mitt mål är att prata naturligt. Jag har ett kort samtal varje dag. Jag har ett kort samtal varje dag. Jag ställer enkla frågor. Jag ställer enkla frågor. Jag svarar i hela meningar. Jag svarar i hela meningar. Jag använder ord som och, men och eftersom. Jag använder ord som och, men och eftersom. Jag förklarar min åsikt i 2 meningar. Jag förklarar min åsikt i 2 meningar. Idag var jag trött, men jag har lärt mig. Idag var jag trött, men jag har lärt mig. Igår såg jag en film. Igår såg jag en film. Imorgon ska jag öva vidare. Imorgon ska jag öva vidare.
Jag beskriver min dag steg för steg. Jag beskriver min dag steg för steg. Jag pratar lite snabbare än tidigare. Jag pratar lite snabbare än tidigare. Jag är noga med ett tydligt uttal. Jag är noga med ett tydligt uttal. Jag litar på mitt talflyt. Jag litar på mitt talflyt. Varje dag märker jag mina framsteg. Varje dag märker jag mina framsteg. Tidigare var jag rädd för att prata. Tidigare var jag rädd för att prata. Idag pratar jag mycket friare. Idag pratar jag mycket friare. Igår pratade jag länge svenska. Igår pratade jag länge svenska. Samtalet var mycket bra. Samtalet var mycket bra. Imorgon ska jag öva igen. Imorgon ska jag öva igen. Nästa vecka pratar jag bara svenska. Nästa vecka pratar jag bara svenska. Hur ofta övar du svenska? Hur ofta övar du svenska? Varför vill du prata flytande? Varför vill du prata flytande? Jag vill prata säkert och spontant. Jag vill prata säkert och spontant. Jag berättar om min dag. Jag berättar om min dag. Jag kopplar ihop mina meningar. Jag kopplar ihop mina meningar. Jag pratar vidare även när jag tänker efter. Jag pratar vidare även när jag tänker efter. Snart pratar jag helt naturligt svenska. Snart pratar jag helt naturligt svenska. Idag har jag pratat med en kollega. Idag har jag pratat med en kollega. Jag förklarade mitt projekt för honom. Jag förklarade mitt projekt för honom. Efteråt skrev jag ett mejl. Efteråt skrev jag ett mejl. Förr använde jag korta meningar. Förr använde jag korta meningar. Nu pratar jag i längre meningar. Nu pratar jag i längre meningar. Imorgon ska jag ha ett samtal. Imorgon ska jag ha ett samtal. Förstår du mig bra? Förstår du mig bra? Ja, jag talar klart och tydligt. Ja, jag talar klart och tydligt.
Jag pratar vidare trots att jag gör fel. Jag pratar vidare trots att jag gör fel. När jag gör ett fel rättar jag mig. När jag gör ett fel rättar jag mig. Med träning blir jag allt säkrare. Med träning blir jag allt säkrare. Att prata svenska har blivit min vana. Att prata svenska har blivit min vana. Jag föreställer mig att prata flytande. Jag föreställer mig att prata flytande. På morgonen berättar jag vad jag tänker göra. På morgonen berättar jag vad jag tänker göra. Jag planerar min dag på svenska. Jag planerar min dag på svenska. På kvällen berättar jag om min dag. På kvällen berättar jag om min dag. Jag använder små detaljer i mina meningar. Jag använder små detaljer i mina meningar. Förra veckan lärde jag mig mycket. Förra veckan lärde jag mig mycket. Det har hjälpt mig mycket. Det har hjälpt mig mycket. Nästa månad ska jag prata mer flytande. Nästa månad ska jag prata mer flytande. Vad har du lärt dig idag? Vad har du lärt dig idag? Varför övar du varje dag? Varför övar du varje dag? Jag övar eftersom jag vill bli bättre. Jag övar eftersom jag vill bli bättre. Jag reagerar spontant på frågor. Jag reagerar spontant på frågor. Jag börjar med en huvudsats. Jag börjar med en huvudsats. Sedan lägger jag till en bisats. Sedan lägger jag till en bisats. Så pratar jag varje dag mer flytande. Så pratar jag varje dag mer flytande. Förr var jag nervös, idag är jag lugn. Förr var jag nervös, idag är jag lugn. I början pratade jag långsamt, nu pratar jag snabbare. I början pratade jag långsamt, nu pratar jag snabbare. Förr var mina meningar korta, nu är de längre. Förr var mina meningar korta, nu är de längre. Jag gör fel, men jag pratar vidare. Jag gör fel, men jag pratar vidare. Övning är viktigt. Övning är viktigt. Steg för steg blir jag bättre. Steg för steg blir jag bättre.
Enligt mig hjälper det att prata varje dag. Enligt mig hjälper det att prata varje dag. Till exempel berättar jag om min dag. Till exempel berättar jag om min dag. Å ena sidan lär jag mig ord, å andra sidan pratar jag fritt. Å ena sidan lär jag mig ord, å andra sidan pratar jag fritt. Till slut är det pratet som räknas. Till slut är det pratet som räknas. Med tiden blir det lättare. Med tiden blir det lättare. Mitt mål är flytande svenska. Mitt mål är flytande svenska. Bra jobbat! Med de här meningarna tränar du ditt talflyt och blir steg för steg mer flytande. Om du gör denna träning varje dag kommer du att tala säkrare och snabbare. Kom ihåg, det handlar inte om perfektion utan om regelbundet tal. Koppla ihop dina meningar, berätta små historier och tala högt med. Så blir svenska en del av din vardag. Om du gillade videon, ge mig en tumme upp och skriv en kommentar. Skriv hur ofta du pratar svenska per vecka. Prenumerera på kanalen och fortsätt öva med mig. Vi ses i nästa video.